Hej! Nu när du har lärt dig tonerna C, D, E och F så kan det vara bra att träna att spela dem i ordning. Det kallas för att spela en skala. Så nu ska jag visa hur den låter. Jag börjar på C och spelar C, D, E, F. Och baklänges från F ner till C låter det så här. Med de tonerna kan man spela We Will Rock You, F, E, D, C, D, D. Lycka till! Hej då!